Nej. Tror du på mig? Nej, säger jag ju! Vad får vi klättra ner igen då? Då skulle mamma bli förbannad på mig om jag skulle ramlata. För egentligen får jag inte klättra i träd. Men, wow! Vem bryr sig om dem? Varför finns ens mamma och pappa? Vi ska till lekplatsen, som jag alltid gör på påsk. Det enda behöver hjälp mig, för jag kan inte komma upp ibland. Hjälp! Plasta skit! Thank you.
Han var tråkigt. Jag ska, nu ska jag hem. För det här är kul ändå. Men, det är mat! Det är din morgon! Jag vill ha fan inte med mig och skönt.